Hej Emil! Tja Walter, tja! Funky Chicken! Funky Chicken Food Truck, yes! Det är grejer det! Det är grejer det, det vet vi. Det är så gammalt. Ja, den är gammalt men är bra. Grymt bra! Ja, grymt. En av era storsäljare är ju Chicken Over Rice. Mm, absolut. Berätta lite. Berätta lite. Vi har en asiatisk coleslaw med lite koriander och citron. Rätt kryddat ris med spiskummin. Och gurkmeja såklart som gör färgen. Yoghurtsås, harissa hot sauce, persilja på toppen. Och så grymt marinerad kyckling. Kanske Stockholms bästa. Då blir det succé. Succé, alltid. Ja. Såklart. Ja. Kul att se er i Kungsträdgården. Ja men eller hur. Det är kul att vara lite mer centralt också. Vi är ofta på söder om stan så att säga. Ja. Nacka strand eller Hornstull. Hoppas att det blir en ny vana det här. Ja men precis, eller hur. Lycka till med Namaste Stockholm. Tusen tack Walter, tusen tack. Namaste.